händer. Hej Alex! Man ser ju. Vi måste ha på vatten. Alex! Ja. Säg hej. Hej. Här har vi en skräckslagen liten vovve. Kolla Nelly. Har du sett översvämning i toan? Eller i vad heter det? Filma har du forsat. Ja men ska jag gå in och filma? Jag lätta. Jag vet inte om det tid. Jo, nog lite, men inte mycket. Ja, skönt vatten. Ja, mycket. Ja, detta vaknar man till. Mitt i natten. Nej, klockan var 1. Om jag hade somnat. Ja, där är jag också.